Uppgift nummer 15, eller del C, är en exempel. Prov då egentligen. Det står där del D är en, men det är egentligen det här del C. Ni kan använda en räknare för att lösa uppgifterna i den här delen. Okej. Men vi kan börja med. Tänk på ett nytt heltal och gör talleken istället. Hur gör man det? Tänk på ett tvåsiffrigt positivt tal, till exempel. Kan börja med, jag vänder om bara det där, 86 då. Och då gör jag 8 plus 6, är lika med 14. 86 minus 14, då får jag 72. Det räcker för den här första. Ska vi titta på den andra frågan. Upprepa undersökningen med nya tal tills du upptäcker vad svaren har gemensamt. Vad har talen svaren gemensamt? Vi skulle skriva här nu då. Vi har ju 68 där. Vi skriver där. Så sen 6 plus 8. Som exempel där upp då. Så 68 minus 14. Det är 54. Och den andra som jag gjorde, 86. 8 plus 6 då är lika med 14 också. Så har vi 86 minus 14 är lika med 72. De gjorde vi redan. Okej. Okay. Jag kan tänka mig 16 till exempel. Så 1 plus 6 är lika med 7. Så 16 minus 7 är 9. Om jag kan tänka mig 21 då. Så har jag 2 plus 1 är lika med 3. Så 21. Så 3 med 3 är det 18. Vi fortsätter. Det här är mellan 10 till 20 då. Kan vi tänka på 30 då? 37 till exempel. Så har vi 3 plus 7 är lika med 10. Så har vi 37 minus 10 är lika med 27. 42 då. Så har vi 4 plus 2 är lika med 6. 42 minus 6 är 36. Jag tror ni ser det redan, men jag fortsätter. 53. Så 5 plus 3 är lika med 8. Så 53 minus 8, vad blir det? 53 minus 8. Min hjärna funkar inte. 53 minus 8. Det är 45. Tänkte det. Det var 45. Okej. Okay. Och sen vi har ju 68 där redan. Och vi kan tänka på 7. 77 till exempel. Så 7 plus 7 är 14. Så 77 minus 14 är lika med 63. Sen vi har 86 där. Kan vi tänka på 98 då. Som sista exempel nu då. Så 9 plus 8. Det är 17. Så 98 minus 17 får vi 81. Ser ni att vi har ju 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72 och sen 81. Och det kan ni skriva, vad har talen svaren gemensamt? De är i nians gång eller tabell, eller de är divisible. Men delbar med 9. Den är delbar med 9. Okej. Okay. Ska vi titta på 3. Visa att din upptäckt gäller för alla tvåsiffriga positiva heltal. Värdet är det tvåsiffriga av det tvåsiffriga talet AB skrivs det ju A plus AB. Så vi har ju 10A
plus b. Den här är det tiosiffriga. Sen har vi a plus b. Då har vi a plus b där. Siffersimma. Summa. Inte simma. Siffersumma. Så har vi ju 10a plus b. Så det här med siffersumman då. A plus b. Så har vi 10a plus b. Så har vi 9 minus a minus b. Den här är 0. Så får vi 9a. Okej. Ska vi prova nu då? Då har vi ju den första vi hade 16. 16. Då hade vi 1 plus 6 är lika med 7. 16 minus 7 är 9. Det är den som vi fick. Så har vi 16. A. Skriver vi här. A. Och B. Det här är 10 tal värde i en 2 1 inte en ett tvåsiffrigt tal. Och det här är en ton värde. Exakt samma då. Så har vi ju om vi har 9 multiplicerat med a, det här är a gånger 1 är lika med 9. Det gick ju. Och det nästa som vi har gjort, vi tar 86 där. Varför? Bara för att visa att den funkar. 8 plus 6 är lika med 14. Så har vi 86 minus 14 är lika med 72. Står där. Alltså 86. 9 multiplicerar med 8. Alltså det här är vårt a. Där är a. Det är också 72. Så funkar. Det funkar ju. Okej. Då har vi den fjärde delen av den här uppgiften. Och då undersök om upptäckten även stämmer för tresiffriga positiva heltal. Så skulle vi kunna tänka på talet nu då. 111. Vi kan börja med den. Så har vi 1 plus 1 plus 1 är lika med 3. Så har vi 111 minus 3. Det här är 108. 108 dividerat med 9. Det är 12. Så har vi den här 108 är delbart med 9. Det går ju. Och så har vi 237 till exempel. Vi provar den. Så har vi 2 plus 3 plus 7. Så har vi 12. Så har vi 237 minus 12. Då har vi 2, 1, 5. Så 215 dividerar med 9. Och då är det fel nu. Är det 12, 237. 237 minus, nej, 25 är det, 225. 237 minus 12. 225 dividerat med 9. Det gick ju. Så den här är också delbart med 9. 369 till exempel. Så har vi 3 plus 6 plus 9. Det är 18. Så 369 minus 18 är lika med 369 minus 18. Här har vi 351. Dividerar med 9. Så får vi också den här delbart. Med 9. Så det är i gångertabell. Nians gångertabell fortfarande. Ska vi titta sista nu då. Till exempel 475 till exempel. Så har vi 4 plus 7 plus 5. Det är 16. Ja. 475 minus 16. 475 minus 16. Så har vi 459.
dividerar med 9, det gick också. Så det är delbart med 9. Så det vill säga, enligt vår exempel här nu, då funkar det. Nu ska vi göra en generalisation av den. Så har vi ju A, B, C. 3-siffrigt tal. Okej? Så har vi ju A plus B plus C. Den behöver vi också. Siffersumma. Så har vi ju 100 A. Alltså den här är har värde 100. Och sen har vi 10 I. Den här har värde B är 10. Sen plus C. Sen subtraherar vi siffersumma. A plus B plus C. Så har vi 100 A. Plus 10 B. Plus C. Subtraherar med A. Subtraherar med B. Subtraherar med C. C är 0 nu. Det har ingen betydelse i den som vi tänker. Så har vi 99 A. Addera med 9 B. Vill man förenkla ännu mer så ser vi att den här har 9 och 11 A. Och den här är 9 och 1 B om man ser så. Så gemensam faktor är 9. Så har vi 11 A inuti parentesen plus 9 A plus B. Om ni har gått igenom faktorisering är det gemensam faktorisering. Är det här jättebra. Varför det? Därför att här har vi 9 ju. Och det betyder att det här är delbart med 9. Därför vi har ju 9 redan. Vi kan se redan att det finns 9. Så det måste vara produkten av den här. Den här som ni har sett nu. Är delbart med 9. Nu ska vi titta på det då. Till exempel vi börjar med den som vi har haft innan. 111. Så vårt A är 1. Så A är lika med 1. B är lika med 1. Så är det. Så har vi 9 multiplicerat med 11 multiplicerat med 1. Addera med 1. Så har vi 9 multiplicerat med 12. Och det här är 108. Och det här är delbart med 9 som vi har ju bevisat det redan. Ska vi titta 237. Så har vi 9 multiplicerat med 2. 11 multiplicerat med 2. Addera med 3. Så har vi bara 2 och 3 att tänka på. Så har vi nu 9 multiplicerat med 22 plus 3, 25. Och det här är 9 multiplicerat med 25. Då har vi 225. Men den som vi är intresserade, det finns 9 där, det finns 9 där. Det betyder att produkten är delbart med 9. Ja. Ni får fortsätta om ni vill. Det är 13 minuter nu så tänker att stanna här. Jag tror ni har fått tillräckligt genomgång av den här delen av provet.